Någon får högre lön. En annan får ta del av information som du också är beroende av. Eller kanske chefen tydligt tar din kollegas parti. En tredje får mer uppmärksamhet och favoriseras genom ett luftigare schema. Orättvisor väcker starka känslor och kan leda till att vi gör stora offer i våra liv för att skapa rättvisa. Va? Har du inga lektioner på efter lunch på fredagar i år heller? Nej. Jag har lektion efter lunch på fredagar i år också. Så himla orättvist. Orättvisan behöver inte vara så stor. Ofta är det principen som räknas. Hej! Jag har en fråga om mitt schema. Jag slutar sent på fredag i år också. Det känns himla orättvist. Det är liksom en principsak. Rättvisa är ett primärt behov för hjärnan och är djupt rotad hos människan. En känsla av rättvisa kan i sig skapa en stark belöningsrespons, medan en känsla av orättvisa kan ge upphov till en hotrespons som håller i sig i dagar. Orättvisor drabbar med kraft. När man är trött eller hungrig är det lätt att även bli upprörd över små orättvisor. Någon tränger sig i kön. Någon bjöd på fika men ingen sa till dig så det fanns inget kvar när du kom. Det finns allt mer forskning som pekar på att en känsla av orättvisa skulle kunna vara svårare att hantera än en tom mage. När vi upplever orättvisa aktiveras ett område i hjärnan som heter insula. Studier visar att insula förknippas med avsky, som att känna en otäck smak i munnen. Smakmässig och social avsky bearbetas alltså i samma delar av hjärnan. Orättvisa aktiverar det limbiska systemet och skapar en ifrånrespons. Frontalloben fungerar sämre och du får bland annat svårare att fokusera, förstå, koda in minnen och planera. I det här läget har hjärnan även en tendens att bli mer automatisk och göra som den brukar. Den reagerar negativt samt gör slumpmässiga kopplingar. Så om vi tycker att en person är orättvis kan vi också uppfatta alla andra som orättvisa. Det börjar ofta med att någon misstolkar en persons avsikter och det kan resultera i en brant nedåtgående spiral som styrs av slumpmässiga kopplingar och av att förväntningarna sedan förändrar hur vi tolkar omvärlden. Men du har inga kakor! Nej. Men ta mig, jag tog massor! Jaha, ja, men vad snällt! Nej, men ja. Tack! Ja, ta! Ja, ta. Ja, nej, men det är bra så. Nej, men... Nej, de är så himla goda. Alltså, tack så mycket. Ah? Det var jättegulligt av dig. Tack. Varsågod. Rättvisa är däremot njutbar genom att den aktiverar dopaminceller djupt inne i hjärnan. Det rör sig om samma välbehag som en god måltid eller en oväntad bonus på jobbet väcker hos dig. Känslan av rättvisa gör också att vi blir trygga och knyter an till andra. På så sätt hänger rättvisa ihop med tillhörighet. När vi känner att någon är rättvis medför det också en känsla av ökad tillit. Med tilliten höjs oxytocinnivåerna. Det skapar en känsla av lugn, trygghet och det minskar stress och oro. Vi landar alltså i en tillrespons med alla dess goda förutsättningar för att samarbeta och lära. Men du, ska vi inte ta och planera den där temauppstarten tillsammans? Ja, vad kul! Ja. Du, jag har massa roligt material för jag gjorde det förra året. Va? Är det sant? Ja, så vi kan ta, så kan vi plocka lite av det du har. När vi uppfattar att människor verkar göra sitt bästa för att handla rätt mot oss, uppfattar vi dem som rättvisa. Det gäller också när vi förstått att beslut fattas på goda grunder. Någon vill oss väl helt enkelt. Samtidigt som vi uppfattar personer som vill oss väl som rättvisa
så verkar vi själva må bättre av att ge till någon än att själva få. Om vi delar med oss av vår tid, våra resurser, vår uppmärksamhet eller skänker pengar ger det en känsla av rättvisa. En studie har visat att vi får större belöningsrespons av att ge till andra än av att få någonting av motsvarande värde. För att bli medveten om andras känslor och upplevelser är det ofta intressant att börja med att bli medveten om sina egna. Hur reagerar du över en upplevd orättvisa? Fundera över dina egna känslor gentemot den som du upplever som orättvis.